Hej och välkomna. Idag ska jag recensera filmen Natt till 17. Den handlar om två killar som heter Amir och Sam. De är tonåringar och har känt varandra hela sitt liv. De anser att de är bröder. Men det förändras när Sam håller på att bli tillsammans med Amirs ex-flickvän Tia. Som Amir gärna vill bli tillsammans med igen. Amir blir avundsjuk och han börjar bråka med ett par äldre killar. Hans kompisar försöker hjälpa honom, men han vill inte vara mer med Sam. Den här filmen får 4 av 5 från mig eftersom att den är välgjord och har en bra handling, men den har ett dåligt slut.